Ja, välkomna till Social. Nu ett litet program om ensamhet. Ja, det är ett utbrett område det här med ensamhet. Och faktiskt är det så att vi har världens mest ensamma man här borta. Svullo, som ni ser, han sitter på ett helt öde litet fält. Ja, vi ska ta och titta lite grann på reaktionen och själva intresset för såna här ensamma människor. Och för att utföra lite experiment så ska vi ta och öppna en liten kapsyl här. Vi ska se nu. Nu öppnar kapsylen där. Då ska vi se. Oj. Det är så att det är så jävlar så springer sig liksom loppen på små ringar. Vi ska se hur lång tid det här experimentet kommer ta genomför som ni ser här. Ja, det var alltså ungefär hur det går till när man inventerar ensamma människor. Ja.